vi kan konstatera i varje fall att paddel har ju blivit oerhört populär, den här nya racketsporten. Ja, hade det varit en trendspaning så hade jag sagt du är lite sen på bollen. Ja, men precis. För det har ju verkligen ökat markant och byggts en jäkla massa banor de sista åren. Det har varit väldigt svårt att få tag i tider, trots att det finns så mycket banor. Fram tills nu då kanske, i varje fall i Göteborg, här ser vi då en mängd av rubriker om den här paddelboomen som finns. Men i Göteborg så rapporterar nu Göteborg Direkt och GP att bokningsgraden går ner. I Göteborg så har man sett att det är allt fler tomma paddelbanor. Dessutom skriver man i den här artikeln att om man tittar på Spanien som är ett känt paddelland så har 70% av anläggningarna faktiskt gått i konkurs tydligen. Men det är ju för att alla svenskar som brukar åka till Spanien inte har kunnat göra det på grund av pandemin. Ja, det är ju svenskar som står för 70% av paddelbokningarna. Ja, vi får se om Sverige går åt samma håll. Men därför så måste vi koppla upp oss mot en riktig paddelentusiast. Vi har faktiskt haft med henne tidigare i ämnet också. Nämligen Charlotte Perrelli som ser ut att ha det underbart härligt när vi ser den här bakgrunden. Ja, men Charlotte, som paddelspelare, när du hör det jag säger här, är padden på väg att dö ut? Plötsligt nu. Nej, men alltså, lite grann kan jag väl kanske hålla med att det är inte alls så hårt tryck på det nu längre, upplever jag i alla fall. Det är inte alls lika svårt att få tider som det var under pandemin. Det var ju nästan omöjligt då. Man slogs ju med näbbar och klor så fort de släppte en tid så var liksom, hängde folk på nätet. Så där, ja, två timmar, det finns lediga tider. Men så är det absolut inte längre. Vad tror du att det beror på det? Att folk har börjat jobba. Det var inte svårare än så. Bra där, Charlotte. Så kan det mycket väl vara. Nej, jag tror absolut att det är så att det blev en sån där superboom och jag tror att alla kände att istället för att sitta hemma så kan vi umgås på ett sätt som känns hälsosamt och vara ute och röra på oss och sådär. Och när det nu faktiskt är så att restriktionerna mer eller mindre försvinner helt och hållet och alla börjar jobba igen, då blir det ju annorlunda. Man har inte tid att sticka iväg ett par timmar mitt på dagen utan man får fokusera på annat. Och det kanske är hälsosamt på ett sätt också. Sådär. Så att jag tror att det kommer plana ut. Jag skulle inte satsa pengar på att gå in och öppna fler banor just nu i alla fall. Men du kommer lira vidare. Ja, jag älskar padden. Jag spelar både i Spanien och jag spelar i Sverige. Jag tycker det är jättekul. Men jag kanske inte spelar 4 timmar om dagen längre som jag gjorde i början. Så jag följer med änden. Härligt, Charlotte. Stort tack för att vi fick prata padden med dig ännu en gång. Vi får se om det blir fler gånger här i Efter fem. Har det gått? Njut av solen, kan jag säga. För den som aldrig har testat, kanske man ska ta och boka en tid nu. Man då. Ja, det kan du göra, det tycker jag. Men vi har ju på vår Instagram, Efter fems Instagram, en fråga ute. Paddeltrenden är på väg och dö ut. Har du tröttnat på paddel? Just nu står det 71% på ja och 29% på nej. 7 av 10 har ledsnat. Så är det, men inte Axel Pileby.